och välkomna till Construction Simulator! Hallå! Jag kan snurra! Jättefort. Vi ska bygga en hamn på land! Det är jättekonstigt, ja. Men så är det! Ja, så är det. Här ska det bli en småbåtshamn. Jajamän, snacka med han, fula gubben här, och så trycker vi skip. För att jag skiter i vad han säger för någonting. Jag vet att de vill bygga en hamn, jag behöver inte reda på varför. Alltså att unga människor var väldigt excited över det här containerhotellet. Jaså då, ja. Create Earth Ramp. Vad innebär det? Ska vi dra upp jord? Ja, jag tror att det är liksom hård jord under, så att om vi bara kör runt med bulldozer här så blir det en ramp. Ja, men då hyr vi in en då. Eller två. Ja, två. Sa jag ju. Du sa faktiskt två. Om man håller in i här så ser man ju vart vi ska bulldoza då. Dumpers är det inte. Det är dozers. Ska vi ta varsin... Ta de små, vet du. Jag tyckte den är fan bra. Ja. Jag gillar den. Ja, men då tar vi två små då. Rent. Vi har råd. Den kostar 154 och sen är det 5% på den. Nej, nu ska vi kolla på wheeloader. Vad fan? Ja, för vi måste ha råd att köpa alla saker i uppdraget här. Annars får vi ta lån. Vi har ju 299. Och ja. Det här kostar... Nej, 245 kostar. Ja, men då hyr jag. Ja, gör det. Vi vet ju inte hur mycket alla sakerna kommer att kosta här. Och så räntar vi en till. Så. Och sen... går vi in i änden. Där är du in i änden. I am inside. Enter! Det här var inte samma som vi hade sist, tror jag. Sist gång. Ska se. Nej, den här har inte jag provat. Den här är ny för mig. Dosen? Ja. Trodde du var samma? Nej, den var mycket mindre. Okej, så vi ska liksom... Om du håller in i... Så ja. Ser du där det är rött. Det rött ska bli grönt. Ja, exakt så. Så vi använder jorden runt omkring för att få upp den. Ja, jag tror nästan bara att vi behöver köra där det är rött och så blir det rätt. Oj. Jag provar, får vi se om det... Ja, det händer saker. Oh, jävlar vad fort det går då! Så det är klart! Vi får spara dem här då. Vi har råd. Fan vad mycket det blev av ett drag! Ja, oja. Lille vän! Åh ja! Det här blir ju inte alls platt. Så färdigt! Det blir inte platt på ett skit ju. Vad tror du att vi inte köpte dem? Ja, det är sett. Får du resetta dig? Ja, jag är så duktig så jag kör. Ja, men det måste köp! Stå inte där gubbjävel! Oj, du ändrar om, nu blir det fint, jättefint. Vart det snyggt nu? Ja, jättesnyggt. Så, man sätter sjunker ner så här magiskt, som att vi borde Gandalf. Jag gjorde en douche-parkering, jag tog upp fyra rutor. Det är så jävla bra. Nu ska vi väl ha en liten kran då och placera det där. Ja, kan du uppgradera mig lite? Ja, company, profil, online, crew, softies. Är nu en foreman! Oh yeah! Sätter vi upp en kran. Köper jag building material här då? Ja. Så ska jag lägga det på plats. 3, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Då jävlar, 15 av någonting. Ja. Så, nu åker vi till construction site. Säg inte att det var rebar mesh bara. Jag vet inte vad det var faktiskt. Det här är grejen. Ja, ah, nej, jag tror att det är vägg... Nej, det är... Jo, det är såna concrete-grejer, såna färdiga man lägger ut. Ah, ja, ja. Vi har väl ingen... Har vi någon kranbil? Nej, det har vi inte. Nej, men jag såg att vi kommer att behöva en senare i uppdraget. Ja, men då hyr jag en. Ja, jävlar, ja vi... nej, men hyr en. Jag vet inte vad vi ska ha den till. Till det här, men jag såg att det var med en i... På bilderna. Jag blir så jävla jag blir stressad av alla fordon, för jag vet inte vilken som vill. Men kan jag köra, jag hyr en mobilkran då, eller? Mobile crane. Ja, exakt. Tog jag fel sak här, det var ju pinsamt. Den billiga, va?
jag ska ta den dyra. Det är mer värt med den dyra, för det är inte säkert att den andra klarar av vad vi nu ska ta för någonting. Ja, okay. Gör vi så då? Vad fan var det jag tog för någonting? Sealing component. Det var inte... Nej, jag ser inte vad grejerna heter. Jag vet inte vad jag har tagit. Det är fan ingen textjävel här. Textjävel, va? Ah, buskrab! Vad fan då, textjävel, va? Det var väldigt många av en sort där i alla fall. Ja. Du ska komma ner i hålet. Du kan nog stå där uppe. För att jag den där... Kan nog... Den där når nu... Ja, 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 för fan. Och den skulle vi ha i slutet sen på det här jobbet. Ja. Och står man där nere, då måste man bara flytta den hela tiden. För att vara, nu är den i vägen. Ja. Ställer mig här där jag har utrymme. För det är ju ganska stor den här. Ja. Det är inte så att jag kompenserar för någonting. Nej, verkligen inte. Det där, ja, men det där måste vara största maskinen i spelet. Ja, den är ju asfet den här. Change mode. Autobots, roll out! Jag tänkte säga att du måste göra det där ljudet också. Så jävla bra. Jaha. Jaha, då ska vi ha en till silikontatur. Då tar jag framework, pallet framework. Det, för vad jag såg på bilden i uppdraget så var det brygger med båtar. Det var det jag såg. Så ja, jag, precis. Jag vet inte vad vi ska bygga mer än brygger faktiskt. Bygga mer än brygger? Brygga mer än myggor. Brygga myggor? Jag vet faktiskt inte vad det är. Jag menar, vad behöver man mer i en hamn? Brygge, sen är det en hamn. Ja, exakt. Och lite båtar. Ja, det tror jag folk har själva, hoppas jag. Ja, jag vet inte om de hyr ut dem. Nej, jag tror inte de ingår i hamnen. Nej. Man hyr en plats så får man automatiskt en båt. Då är det nog en väldigt dyr plats. Ja, Stureplansbåtar. Ja, det är klart. Sturna båtar. Ja, nu var det klart där. Ja. Ska vi se vad som händer här, vad första steget blir. Ja. Poor Wolves. Oh, ja. Och det köpte du, maskinen? Jajamän, jag köpte konkret. Då får vi nog flytta på den där bilen. Okej. För då står den mitt i vägen här faktiskt. I will. Try mode. Det är hela jävla vägen där ska det bli vägg. Det är nog för att det ska släppas på vatten här sen. Ja, just det. Backa ut den här jäveln. Ja, just det. Nu ser jag vad snygg den här rampen blev. Ja. Jordrampen, väldigt vacker. Sett när det animerades in så att det blev så där fint. Det var säkert jättehäftigt. Häftigt var det. Då tar jag pumpen. Ja, då tar jag den andra. Upp och sen till mixen. Du är bäst med pumpen så jag kan hälla ut konkret så blir vi lyckliga. Det är du bra på. Jag är bra på att hälla ut konkret, ja. Det är sant. De här är ju helt nya. Det är ju första gången vi får använda de här fordonen nu. Vi har köpt dem helt nya. Ja, vi har tydligen hyrt dem hela tiden. Jag är säker på att vi ägde dem här eftersom vi använde dem hela tiden. Ja, så kan det vara. Men tygger den inte! Jävla kombi här. Fy fan, fort det går. Ska jag ställa mig någorlunda i mitten här. Ja. Fan, det är rök om däcken såg jag. Nice! Det är tufft. Det är jättehäftigt. Du heter ju Tuffa Uffa av en anledning. Exakt! Men nu kan inte jag heller i konkret för att de ska stå där. Jo. Jo, men fan. Men det räcker så långt. Jag ställer mig typ i mitten här nu så borde det räcka. För att ja. Jag tror inte att jag behöver liksom ta alla längst bort på ändarna för att det ska bli färdigt. Ut igen. Dan min, ut igen. Dan min, dan min. Fill up! Pour! Jag är fäller! Du då bara hälla ut konkreten där du tycker att det behövs! Behövs! Poor walls. Fan, jag når nog hela vägen. My poor walls. Kanske. Nästan. Det var ett litet skämt. Oj. Där hörde jag. Det där var... my poor walls, säger jag. Ja. Det är ungefär 1%. Som well, well, well. Om det är en brunn. Ja. Där, ja, härligt. Kör du den hit. Fan, vad det gick fort att fylla upp det här. Ja.
Oj, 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 nu gör det vilt till. Nu, det är som att se någon rida på en tjur. Ja, en så sån mekanisk. Ja, eller en riktig. Eller en riktig. Det är värre. Ja. Skulle jag tro. Ska det här bli en hamn? I don't get it. Någonstans måste vi ju släppa in vatten sen. Ja. För annars, alltså, kommer det inte in vatten, då blir det ju en jävligt tråkig hamn. Mm, och så kan inte Stureplanerna betala för det när vi inte har en hamn. Men rakt framför oss här, bort, om du tittar rakt över, där, den väggen där, ser inte den ut som den ska tas bort sen? Ja, alltså det är in vatten. Ja, och sen så man kommer ut med båtarna också. Ja. Ja, jo men det ska väl tas bort lite grann där kanske. Ja, för där är det ju vatten utanför, det är det enda stället som ser vettigt ut, för jag tror inte vi ska, nu är det tomt. Men fan! För det där tjocka betongpiren där lär vi ju inte bryta bort, antar jag. Nej. Nu rinner det ut igen. Vi har borrning i det här uppdraget senare. Men eftersom vi är så bra på det här spelet så tänker vi hoppa över det. Ja, exakt. Vi vill ju inte visa liksom att vi är så jävla bra. Nej, nej. Det kan vi uttala. Det blir ju skryt, tycker jag. Så att det är bättre att bara skippa det så får folk tro att vi är dåliga bara. Nu ska jag uppgradera en skill och jag undrar vad ska jag ta där på? Business sense kanske. Ja, då får man väl också mer betalt och bättre priser på allting. During negotiations, you impress contractors with your oratory skills. Oj! Earning a bonus for every job you complete. Aha! Men du har ju bättre priser i shoppen också när du handlar. Det är ju rea, rabatt. Du hade ju någon procent där, så det borde ju räknas på dig också. Annars vet jag inte var den procenten kommer ifrån. Att nu är den tagen i alla fall. Ja, det blir skitbra. Snart färdig. 84. Jag hälste ner mera. Jag har inte hällt så noga här, för jag antog att det skulle bli klart ändå. Ja, men jag tror det blir det. Bara det lilla bitet, ifall du når hit bort. Ja, fan. För fan. Här fan, kommer heller. Lagens långa arm. Vilket lag då? A-laget. A-lagets långa arm som räcker ända till en Sofio. Nu ska vi bära upp de där grejerna, va? Ah, just det. Nu sitter jag fast. Så kan vi flytta på de här och så tar vi båda kranarna och kör. Ja. Se om vi kan åka ut härifrån bara utan att gör en Austin Powers. Jag kan ju i och för sig bara göra så här. Vi sett så. Plupp. Den är ganska smidig. Älskar den. Så där då. Då hämtar jag den lilla kranbilen som kunde. Ja. Undrar om var den var markerad till i uppdraget. Jag läste inte. Jag såg bara att det var en bild på den. Nej, det läsa vill man ju inte göra. Nej, för man ser ju i alla steg vilka maskiner som man ska använda. Ja. Men jag tänker ifall de visade den istället för den här. Men det borde de inte ha gjort. Nej. För jag tror jag såg den här kranen också. Näppligen. Nu krockar vi! Ah! Det gick bra. Jaha, du körde igenom den här. Tydligen. Men, ta den längst bort. Ja, men med betongbilen så går det inte. För då fastnar Nej. Man. Ja. Fan, det här var ju smidigt. Jättebra. Ja, det gick att köra igenom bara. Skitbra. Fy fan vad bra det går. Det är bara en kvar, kör du. Skynda dig. Jag gjort. Skynda dig mer. Jag fick vara med och hjälpa. In med det. Upp med det. Koppla samman. Förbered jag här för nästa steg, för det är säkert att flytta den här. Eller så ska säkert. Vi konkreta på det där. Ja, just det. Så är det nog. Det ser väldigt konkretvänligt ut. Ner med det. Klick! Ja! Yep. Pour concrete! Så var det minsann. Backa ut igen då. Ja. Behövde jag inte flytta på concretebilen egentligen. Ja, den, jo, lite. Den stod i vägen. Ja.
Fan, det här blir mycket tror jag. Nu kommer det här munspelet in här. Munspelet? Ja, men det är låten. Det är en jävla soundtrack. Det är munspel så jävel. När du sa munspel, då tänkte jag på han Pablo Francisco när han är mexikan radio. Okej, ja. Det var ingen referens som våra tittare fattar, tror jag. Nej, det tror inte jag heller. Fan, det är nästan så jag måste kolla på det. Sen han är för jävla rolig. Åh, jag kom upp! Ja, han är asrolig. Och så vinklar vi in den och så kör vi en fill och sen en pour. My poor fill! My poor fill, ja. Men du, för fan! Va? Du! Va? Skit i det här! För fan! Ska vi skippa den? Du! Vad ska du göra nu? Ska du... Du ska åka med den! Det är ju helt rakt här. Du är så jävla tuffare som ska åka med den. Såg inte att den lutade ner där. Du är så tuff, Softie! Ja! Så, nu jävlar. Bara backa in. Här kommer det att gå mycket fortare. Springer du ifatt mig? Ja, det gör jag. Tänkte man kunde hoppa upp här. Jag står här. Inspekterar. Jävlar, fort det går. Det gick jättebra. Backa lite och kör den där igen. Det är 94% nu. Jag fastnar! Oh, nej! Där nu jävlar. Hur fan vad fort det gick. Sådär. Det gick jättesnabbt. Ja. Ja, det där var det värt. Ja, det var det verkligen. Palette of Metal Elements. Oj. Ligger där uppe, ja. Ja, vi ska flytta några till, ja. Ja. Ja, det var dem du... Fan, nu står ju lastbilen mitt i vägen. Ja, det gör den. Jag tog reset och då hamnar den där. Det var dem det var 16 av. Jajamän. Det är 3 nu. Ja. För då får vi se vad de här är till för. Om det typ, jag vet inte, stolpar kanske. Fan, vad ska vi ha så jävla många till? För vad jag såg på bilden så var det en träbrygga. Ja, men det är ju... Vi får lita på spelet. Ja, vi får trust the process. Ja. Trust the trust. Når du att lägga dit de här? Jag hoppas det. För jag tror kranen är i vägen. Nej. Jag har jättebra vinkel här. Jaha. Det är bara att den kanske inte är så lång. Alltså, det är den ju. Den är ganska lång. Alltså vad jag på riktigt är nu jättelång såklart. Ja. Över normalt. Ja. Vad du räknar som normalt i det här samhället. Ja, nej, det vet vi inte. Men det är över det i alla fall. Ja. Så, det är det sista där då. Sen ska vi packa upp dem kanske, tror du det? Ja, det kan nog bli upppackning här. Jag hoppar ner och packar upp. Lämna den på min kropp. I will. Oj! Nej! Det började grejer här. Ja, vi ska lyfta dem. Ja, nu är det borr. Faktiskt! säg inte att alla de här är att borra bara, för då blir jag ju tokig. Skip task. Så, yay! Vad duktiga vi var på att borra. Ja. För jag tänkte om alla de där är till att borra, då är det ju bara skippa hela uppdraget. Nu ska vi delivera construction material, steel beam. Construction materials and you. Det är väl de här rackarna, va? Ja, men var ska de? Där nere. Jaha, jag hade... Ja, där nere, jag såg inte markören, förstår du. Det är inte så noga. Nej, det här är ingenting att tänka på. Oj, jag var för sned. Han för långt. Fan, den där får du ta då. Jag tar en pall. Ja, ta en pall. Ja, för här är ju, nu är det ju första stolparna här till bryggan. Ja. Bryggan som fixar allt. Det är min önskebrygga.
Om det står någon längst ut på bryggan sen och säger så, då tänker jag knuffa i den. Ja. Det är nog någon som står där. Det är min önskebrygga. Och då är det fan värd att bli knuffad, tycker jag. Ja, oja. Så, då var det din sista där. För sen är det bara metall. Sån metal element. Ja. I hela liksom i resten av uppdraget så är det bara det. Låter som Thaumcraft. Ja, ja det gör det. Den finns inte kvar va? Ja, på 1.12 tror jag. Ja, ja precis. Så kvar finns den, men inte uppdaterad. Nej. Nu ska vi sätta en stolpar? Ja, men här kan du ju, men om du flyttar fram den där rackaren. Ja, visst! Ja, visst du, ja visst du. Jävlar, ska vi lyfta stolpar? Du hinner nog före när jag hinner dra ner den här och hålla på. Vad mycket lättare det måste vara att bygga en brygga så här innan man släpper in vattnet. Ja. Annars behöver man ryska proffsdykare som spränger Nord Stream. Ja, exakt. Såna måste man ha. Ja. För annars kan man inte bygga en brygga. Det är nej, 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 nej. Proffsdykare som aldrig blir upptäckta. Nej, man får inte synas när man bygger brygger. Det är hemligt arbete. Ja. Så. Ska vi ta change mode här igen då, får vi se om vi kan. Nu funkar det nog. Fan ska den det. Han var lite gömd här. Du hinner köra alla fyra nu innan jag är klar. Ja men det var fler här. Ja det var 6 stycken till. Ja. Nästa steg. Oj vad långa de var. De här var långa. De här var definitivt över det normala. Ja. Nej. Den kommer inte. Fan, jag trodde den gick 360 runt. Gjorde den inte? Fan, vad dålig kran. Men är det där den största? Ja, det tror jag. Det var den dyraste. Var det? Jag måste titta. Jag tror fan den är större. Helt säker på att det finns en större. Hur många däck har den där? Har 6 stycken. Ja, fan, det är den största. Men vad fan? Sitter du fast? Ja, jag är helt hundra på att den där gjorde 360. Jaha, ja, bra. Ja, då vet vi att den inte gör det då. Vad heter det när man tror att det är någonting och så är det inte så? Det heter någonting. Fel. Det heter, ja, just det. Felsyndromet heter det. Ja. Men det är någonting man kallar om man typ minns att typ en karaktär i en film sa den här repliken. Ja, och så är det inte alls så. Ja. Kommer du ihåg Disney-loggan? Egentligen såg den ut så här. Ja, visst. Har man ju sett på TikTok. Ja, TikTok är alltid sanning. Ja. Jag vet ju vad du menar, men jag vet inte vad det heter. Nej. Någonting med Freud säkert. Ja, Freud är allt. Det är allt, ja. Freud är mitt allt. Ja, Freud är mitt allt. Ja, det står på en sån här välkomsttext när man kommer in i lägenheten här. Ja. Freud är mitt allt. Vad fan, ska vi lyfta ännu mer? Jajamän! Vi har ju... Måste vi flytta på den här igen? Nej, det går nog ändå. Du borde nå dit då. Ja. Det är någon som har parkerat en lastbil här i vägen bara. Ja, jävla idiot som är det. Det är mest det som är problemet här, tror jag. Åh, vad långsamt det går. Det gör ingenting, för det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej då imorgon. Hej då.